Hej och välkomna allihopa till Dunderspelar och en helt ny Overwatch-video. Igår i Overwatch-nyheter så pratade jag om att jag trodde nästa event skulle ha 6v6 competitive och så vidare. Och jag högg ju i sten, jag hade ju fel. För om man går in i arcaden så hör och häpna så har vi 6v6 competitive elimination. I vanlig ordning 10 placements och allt sånt där. Och tier legend är att du får följande competitive points bonusar beroende på rank du hamnar i. Och det här är ju som vanligt ett förträffligt tillfälle att fixa lite enkel competitive points om man är väldigt nära guldvapen till exempel, men inte riktigt pallar att spela vanlig competitive. Så det är det vi ska göra idag. Vi ska köra lite 6v6 elimination. Alltså jag gillar den här mappen och spela Zenyatta på den här. Man går upp här. Förhoppningsvis så blir man inte hookad. Följ med upp här. Okej, vi spreadar ut helt. Här brukar man kunna... Ja, de har ju sköldar och grejer. Okej, då är det bara backa av lite snällt här. Men här brukar man kunna sätta lite headshots och grejer. Förtroendeingivande start här. Vi jobbar Reinhardts sköld. Det här gamemodet är ju så liksom... Får man picks... Kan... Widow's low... Oh. Man kan ju bara skölja över dem alltså. Så, vi bara fimpar Reinhardt där. Och vad har vi här? Vad har vi? Är det... Han kommer försöka gå för mig där. Det måste han nästan göra. De har en kvar. Nej. Oh, jag ville få sista. Där, skjut på Mercy, Moira. Där, nu fick vi ut henne. Nu kan de inte vinna där. Nu har de en kvar. Jag har inte gjort någonting vettigt på hela matchen. Kan jag få en pulsbomb? Okej, min Tracer var ju väldigt sval. Men jag vill tro att jag skapade lite utrymme åtminstone. Nej. Nej, Lucy är den som dog också. Åh, herregud, jag flyger! Jag flyger! Go, go, Adrian. Ja. Mera kaffe. Nej, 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 nej. Jag vill inte... Åh, jag klarar det. Jag klarar det. Behöver ni healing? Vad är ni? Ni som är critical. Vi har massiva heals här. Den där soldiern ska vanna, vi vanna. Men... Kan man få hjälpa dig där? Det var två mot en. Alltså deras soldier inte het, deras soldier inte het. Ja, verkligen inte, han är iskall nu. Om ni förstår vad jag menar. Nej, vi bjuder in dem helt i matchen. Vi kan få en D-Mac, vi kan få en D-Mac. Så clutch, så clutch. Hon ska ju inte få komma undan där. Ja, nästan kom undan. What? Jag blev Zenyatta-dad. Kan vi få en res där i backlinen? Kan vi få en res? Har vi redan använt res? Kan vi få en res? Nu kommer hon, nu märker hon. Det finns ett lik där. Och jag resade och det är Adrian. Och jag är tillbaka. Och nu kommer jag vinna matchen åt oss. Där, jag vann matchen åt oss. Där uppe dör ju folk. Jag förstår inte varför man bara vill kötta upp där. Nu har vi förlorat den här rundan. Jag fick en D-Mac. Ja, nu kommer jag... Alltså, jag kommer bli räckad nu. Ja. Kom igen, låt oss fräga loss här. Låt oss fräga. Vänta, vänta. Den här matchen är inte avgjord. Okej, deras hog äter oss. Men deras hog finns inte längre. Och deras junk finns inte heller. Jo, det är... Men nu finns han inte. Nu är han död. Och de har tillbaka sin mecka. Är det jag och Ana mot det där? Där! Clutch healers! Oh my god, jag poppade off där. Oh my god! Oh, jag kör Brigitta här. Alltså, vad sjuk runda! Vi borde inte ha vunnit den där. Ja, instant elimination.
Nice. Vi skickar in piskan där på vinst och förlust. Det är bra, det är bra. Fortsätt så. Nu kan vi gå in lite grann. Och kommer divan här så stundar vi henne bara. Ni vet hur vi opererar. Oj, oj. Alltså deras senjata kan inte få stå där och hålla på och fragga oss därifrån. Där, de är där nere, tanksen alltså. Försök heala dig själv nu då. Okej, han gör det. Han gör det. Ja, vi tog den här också. Triple tank nu då. Triple tank. Bra speed boost. Det är precis det här jag vill ha. Ja, ja, gör det där. Gör det där. Hej då, Reinhardt. Jag har egentligen inte tid att stanna här med er. Så jag hoppar upp här. Ja, de ressar honom, så vi får döda honom igen då. Nej, han hann ikapp mig. Det där var inte bra. Det var inte bra. Men vi ser... Ah, okej, det var bra. Det gör inget. Okej, vi ska revanschera oss. Vart är senjatan? Ja, men herregud. Så, jag hoppar på dig. Så där, den här matchen var enkel. Så jag tror vi kör en till placement match och så ser vi liksom hur det känns. Nu har vi spelat två och vunnit båda. Det känns bra. Jag hoppas den här skulden håller, för att det här, jag står bara bakom den och försöker smacka folk. Okej. Okay. Nice. Nice. Ja, ah, skulden är nere. Brigitta har ju miniskuld. Vi hade behövt en klutschkrok där när skulden var nere. Bara passa på. Oj, oj. Det var inte bra. Nej, vänta. De har ju Ryan här inne. Så, jag, sorry. Jag uppfattade inte ens att deras Ryan var inne. Nej, jag hinner inte få transcendence. Nej. Kan du heala dig själv där? Nice. Det här kan bli något. Det här kan bli något. Och fastnade i en trap. Och vi vann första rundan. Nej, de kom. Okej. Okay. Målsättningen nu, det är ju bara att få ihop en pulsbomb. Det är den enda... Nej, så får jag inte ut pulsbomben! Okej. Okay. Ja, de kör pharmacy. Okej, okay, hur ska vi göra nu då? Jag står och healar er så får ni hitta en lösning på något sätt. Min telefon ringer och den ligger helt långt bort. Ska vi... Nej, nej! Jag måste stänga av min telefon. Okej, okay, sista, potentiellt sista rundan då. Och vi försöker få något vettigt Tracer-bidrag här i det här avsnittet. Alltså vadå, vi går runt och känner... Vänta, och där hade vi en låg. Där fick vi två picks direkt! De hade en symmetra där. Herrejösses! Nej, det är inte sant. Jag har ingen recall. Så kommer hon undan. Ja, mig så låg. Jag är slipad. Kom igen, låt mig använda mina boosters. Vi måste få picket, vi måste få picket. Hur kan han inte vara död? Hur dog han inte? Anna. Åh, klutsch, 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 klutsch av Moira.
Så nu kan jag panika en bomb om jag behöver. Vilket vi gör nu. Nej, vi fick ingenting i bomben. Vart är Ana? Jag får inte picket på henne. Hon måste sluta hila. Nej. Nej. Så, berätta jättegärna vad ni tycker om det här game modet. Jag tycker det är kul att de har slängt in lite mer competitive game modes. Hade velat haft 3 stycken perfekta placements. Det blev inte så. Men ja, kul tycker jag. Ni får jättegärna berätta vad ni tycker. Hur det har gått för er. Hur mycket competitive points får man när man vinner? Och vad har ni fått för rank? Berätta jättegärna så syns vi snart igen i en annan video. Toodles! Hej, jag är du. Du från framtiden. Och du har just kollat på Adrians senaste stream och den förändrade ditt liv. Numera så äter du bara enhörningskött. Du kan prata med fiskar. Och framförallt så är du besatt av Adrians stream. Länk finns i beskrivningen. Ta en titt, vet jag.